Hej och goddag, det är jag som är Åsa och idag är det dags att plocka fram färgerna igen. När jag inte riktigt vet vad jag ska måla eller när kreativiteten sjunker så brukar jag göra några enkla uppvärmningsövningar. Och jag har en hel hög av sådana på lager, men jag tänkte visa dig 3 av dem idag. Pappret jag ska använda är så pass tjockt att jag inte behöver sträcka det, men jag fäster det med maskeringstejp för att det ska sitta fast och för att jag ska få en vit ram runt mönstret sen. Syftet med den här övningen är ju att få igång hjärnan och humöret, så då tänker jag använda färger som jag verkligen tycker om. Så riktigt starka och glada färger så att humöret hamnar på topp. Så använder jag en vanlig rund pensel till det här, men det rymmer ganska mycket vatten. Så jag börjar med en turkos, en grön och en blå färg och drar lätta drag över pappret, vått i vått, så att de här strecken eller grässtråna flyter ihop lite snyggt. Och jag har valt grönt och blått därför att de är så fina tillsammans. De ligger bredvid varandra i färghjulet. Det blir så fin harmoni då. Jag tänker att jag ska spara lite vitt på pappret. Och så gäller det att sluta i tid innan man har kladdat på för mycket. När jag känner mig nöjd så går jag tillbaka med penseln och suger upp en del av det här överflödiga vattnet. Så kan man ju få nöjet att se det torka idag. Jag fortsätter på det här med temat med raka streck. Så jag väljer en annan färg, orange. Och tänker att men jag kan ju bara dra streck rakt över. Som en liten polkagris. Och sen kryssar jag helt enkelt över de här med en mörkare färg. Jag suger upp en del av överflödet och inser att jag vill ha en mörkare färg än den här ultramarinblå. Så jag går och hämtar min palett för att se vad jag har där. Jag ville få den här orangea att lysa mer och då vill jag ha en mörkare över, så jag provar att lägga på indigo istället. Det är en riktigt mörkt blå färg. Nu tycker jag att den gul-orangea framträder bättre. Den här sista rutan kräver lite koncentration beroende på hur du väljer att göra den. Jag sätter penseln och lägger den ganska platt emot och så drar jag streck och så försöker jag att få det här vita emellan strecken att bli så smalt som möjligt. Och du kan ju välja om du antingen låter dem vara med vitt glapp emellan eller om du bara låter dem snudda vid varandra då och då. Då blöder färgerna in i varandra snyggt. Och den här grejen kan man ju variera i all oändlighet. Man känner redan här att
idéerna börjar liksom att ploppa upp i huvudet och man skulle vilja testa lite andra grejer också. Om du vill arbeta vidare med de här så är det ju bara att låta det torka och testa lite andra grejer. Du kanske kan måla flera lager på, klippa sönder dem, göra ett collage eller göra som jag har gjort här. Jag använde lite bläck, både svart och vitt bläck och stänkte på. Kan man ju naturligtvis också teckna med. Här har jag börjat pilla lite med teckning ovanpå en torr målning. Och allt det här som jag gjorde häromdagen, det inspirerade till en större grej som jag gjorde här, där jag har testat lite olika sådana uppvärmningsövningar. Jag ska faktiskt visa den här stadsgrejen i mitten i nästa veckas video. För mig är färger och mönster det roligaste med sådana här lätta, enkla övningar. Så prova dig fram, lek och ha kul och välj det material som du tycker är härligt att hålla på med. Vi ses igen nästa vecka. Ha det bra så länge!